Hej och välkommen till Samhäll 1 och 2 med mig P.O. Särnammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Idag är det källkritik och källtillit. Några saker att tänka på som står på programmet. Och det kommer leda fram till en uppgift som jag ska beskriva i lite senare och kanske i nästa video då. Så det här är bra grejer att ha med sig. När vi tittar lite på uppgiften sen, som kommer handla om myter och konspirationsteorier. En gruppuppgift eller en enskild uppgift, vad som passar dig bäst. Okej, källtillit och källkritik. Jag ska försöka hålla mig på 20 minuter. Vad är en källa? Ja, en källa rent bokstavligt innehåller ju vatten. Men det kan också vara en bok i bildlig mening då, tidningsartikel som du vet, och en film, tv-program, en sida på internet, en person, och det kan vara du själv. Och då testar man gärna de här källorna med olika testfrågor och är lite detektiv. Kan man, vem ligger bakom källan? Kan man lita på källan? Det är vad man brukar kalla äkthetskriteriet. Ganska enkla frågor ställer man sig, och sen så är det på vår nivå, på gymnasienivå, så tycker jag det är rimligt att liksom ta de här frågorna efter den förmåga man har. Det är viktigt att ställa dem i alla fall. Är källan partisk eller tendentiös? Och det är ju lite svåra ord då. Partisk betyder att man tar parti, att man tar ställning till exempel för ett parti. Som Socialdemokraterna eller Moderaterna. Tittar vi på en tidning så är den ofta partisk, att den är oberoende, liberal. Som kanske DN är då, va? Det är partisk. Tendensiös, det är man ser tecken på i texten. Att den lutar åt ett visst håll, att den har en tendens. Till exempel kanske... Vill man tänka sig en domare i en fotbollsmatch som verkar hela tiden döma till säg motståndarlagets fördel, då kan man se en tendens hos den här domaren då. Och likadant i en text då, kan det luta åt ett håll då, som man kan uppleva. Är källan ny? Är de på rätt tid? Det är två frågor. Är källan ny? När man vill ha reda på nyheter, till exempel, då vill man ha så färska nyheter som möjligt, och vill man ha reda på statistik som är relativt ny, ja, då vill man ju ha en färsk statistik då. Och då är det viktigt att källan är ny och fräsch, och vill man läsa samhällskunskap vill man ha en ny och fräsch bok till exempel, om man använder böcker. Annars kan man ju använda uppdaterade sidor på internet, till exempel SO-rummet, som jag gärna gör. Och gärna vila på. Och då får man ju läsa lite på artiklarna. Hur färska är de? I den mening, i den mån man kan få tag på den siffran. Eller det datumet. Sen kan det vara en annan sak. En källa från rätt tid. Och vill man veta mer om vikingatiden. Och titta på det utifrån ett forskningsperspektiv då. Eller ett historiskt perspektiv som historiker. Då får man kanske... läsa Snorre Sturlasons Eddan. Men då visar det sig att den är från 1200-talet. Och vikingatiden har i princip varit slut i 200 år. Och då kan man fundera på hur mycket av det här är rimligt och sant och rätt då. Så man får vara lite kritisk då. Så att en källa, och att en källa är från rätt tid. Kan ju också vara vittnen. Som har varit med om om en otäck sak. Ett brott kanske. Då är ju så länge vittnet är i närheten av den här händelsen som hon har bevittnat eller han. Ja, men då är minnet klart och färskt. Men sen ju längre tiden går så blir minnet mer opålitligt. Och då det är också en tidsaspekt som är viktig att ha i tanken då. Så det här är tidsaspekten då. Är källan en förstahandskälla? Det är ju bra om förstahandskälla. Till exempel om man pratar med en kompis.
kanske det är lättare om man pratar med någon som känner någon på riktigt och inte någon som känner någon som känner någon. Så det blir i flera led då. Vad säger andra oberoende källor? Och det är jättebra om man kollar på Wikipedia och man kollar på andra sidor. Verkar det stämma överens? Om det inte stämmer överens, vad är det då liksom? Var är felet? Kan man börja undra då. Och vilket syfte har källan? Vilket syfte har källan med den här texten, om vi tänker en text? Är det reklam? Är det politisk propaganda? Är det för underhållning? Eller är det fakta som är syftet liksom? Man får fundera på det lite. För vill man ha fakta till ett arbete, då vill man ju inte ha underhållning kanske då. Eller man kan inte använda det som fakta, utan det är underhållning då som vi hittar rätt källa. Och apropå det då, är det rätt källa? Är det den källa jag behöver verkligen för det arbetet jag gör? Relevans kallas det kriteriet. Får man fundera på också. Och när jag ber dig göra en källbedömning så räcker det med att du använder något av de här källkritiska frågorna eller testerna då. Så räcker det att förstå några, tänker jag. Källtillit och källkritik. Det är ju en balans här mellan källkritik när man ifrågasätter sina källor. Och drar man allt till sin spets så kan man inte lita på något. På något sätt är, kan man tro att allt är fake news och skrivet med ett syfte som man misstänkliggör då. Och då kan man gå över till att bli offer för konspirationsteorier, för att om inget går att lita på, ja men då kan ju allt vara sant på något sätt. Eller inget. Källtillit är ju att något är rimligt att tro på och försanthålla. Och det kräver ett visst omdöme och allmänbildning och kunskap om till exempel vetenskapens kunskapsbildning. Hur blir någonting en vetenskaplig sanning så att säga? Hur går det till? Det finns en metod, en vetenskaplig metod och så finns det olika metoder för publicering i vetenskapliga artiklar och sådär. Med peer review och sånt som vi kanske inte tar upp då. Källtillit! Den som tvivlar på allt är inte kritiskt tänkande utan konspirationsteoretiker. Vi är beroende av andra människors kunskap, säger Åsa Wikfors, professor i teoretisk filosofi vid Stockholms universitet. Och allt det som kommer på den här sidan är utgår från en artikel som jag hittade då av henne. Bara källkritik räcker inte. Vi kan inte vara kritiska mot allt. Vi orkar inte vara och hinner inte vara källkritiska mot allt. Utan vi måste på något sätt ha källtillit först, källkritik sen. Och då börjar vi med någon slags förkunskap. Det är så vi kan värdera det vi möter. Till exempel utgå från det vi lärt oss i skolan. Eller börja med ni.se för att få en överblick av ämnesområdet. Och apropå källtillit först då, så är det bra att bygga upp en bas av källor som man litar på. Ni.se, Umo, 1177, UR-play, dokumentärer olika slag som man känner är producerade på ett rimligt sätt. Och de här källorna kan man då ha standardiserat, så att säga. Man har bedömt dem. De är pålitliga. Det som kommer här på ni.se, vilken artikel än det är, det litar jag på. Källtillit. Okej, och så har jag en liten skojig uppgift. Övningen internetfenomen, fatta begreppet. Och då kan vi titta lite på olika begrepp som fake news, alternativa fakta, faktoid, clickbaits och sådär. Försöka lista ut, vad är det för någonting? Hur fungerar internet? Vad är en filterbubbla? Vad är en ekokammare? Och hur funkar det här med sökalgoritmer? Och vad är det ens det? Och vad är en trollfabrik? Kolla gärna den uppgiften. Det är lite skojigt.
Och så har Dagens Nyheter publicerat en fantastisk artikel eller fördjupning då om de är Putins soldater på nätet. I utkanten av Sankt Petersburg sitter 250 inhyrda nättroll och producerar fejkade bloggar och nätkommentarer dygnet runt. De är soldater i ett globalt informationskrig med uppdraget att hylla Putin, säger Obama och hylla Putin, såga Obama och håna Ukrainas president. Och förut hette Ukrainas president Poroshenko, nu heter han ju inte det längre. Så det här är en artikel från mycket längre, från längre tillbaka i tiden, 2015 faktiskt. Jag tror det är rimligt att tro att det är så fortfarande, att den här trollfabriken finns kvar. Kolla källan på nätet. Ja, checklista för källkritik. Och det här har jag tagit från skolverket.se då. Och det, här finns det några bra checkgrejer då, om man tittar på en webbsida. Ja, och hur kan man lita på det eller inte då? Titta gärna på de punkterna. Jag kan berätta det rubrikform i och för sig. Vem har gjort källan? Är det myndigheten eller organisation? Ja, men då kanske det är mer pålitligt. Möjligen. Organisation kan vara lite olika i och för sig. Varför är källan gjord? Hur ser källan ut? Känns den rimlig? Funkar den? Har den kontaktlänkar? Hur trovärdig verkar den vara liksom? Och kan du få information från andra ställen och jämföra lite? Jag vet att ni tänker ofta så, och det är bra. Eller du tänker ofta så, och det är bra. Det föreställer jag mig i alla fall. Det brukar många elever göra. Okej, konspirationsteori, moderna och gamla myter. Det här är lite exempel på vad som finns här ute då. Och de här bilderna tycker jag är skojiga. Den här bilden är superskojig. Den hittade jag själv en gång på nätet för några år sedan. Och jag känner igen det som någon slags sumerisk, kommer från en sumerisk kultur. Och sumer låg ju eller ligger då. Det är en kultur som gått under i historien. Typ 2000 före vår tidräkning fanns den i Eufratigris. Och allt ser ju ganska bra ut. De här figurerna ser vettiga ut. Men hela grejen i mitten då ser ut som en dator med tangentbord. Och det här gjorde en Google bildsökning på. Och så fick jag fram då att det här är från British Museum, den här bilden. Allt stämmer utom mitten då, som är det är fixat och klipp och klistrat liksom. Så att det är lite spännande. Väggfrisen från Abydos, den ser verkligen ut så här med helikopter och flygplan där. Det var ju väldigt bra flygplan där, någon slags annat flygande föremål ser ut som, och den här också påminner ju någonting från Star Wars. Den här väggfrisen ser ut så, men det är inte så att egyptierna från antiken då har gjort det här, utan det här är slumpen som har gjort att det ser ut som en helikopter, för att det är av allt att döma då en väggfris som man har ristat in saker i. Först från början på ett sätt då, med tecken, hieroglyfer. Sen har man ångrat sig och haft på någon pasta då, så att man har täckt över den här frisen och liksom raderat ut den ursprungliga texten och sen hamrat in ett nytt budskap. Sen den här paddingen eller den här kleten man hade på då, trillat loss ifrån väggfrisen, och kvar finns då det här dubbla budskapet, och då ser allt väldigt konstigt ut, och då rena slumpen att se ut som en helikopter. Liksom konsekvensen av två täcker ristade på stenen då. Just det, jag hoppas ni förstod. Det här är ju en podd. Konspirationspodden tror jag den hette. Och här är UFO-podden i P3. Väldigt spännande, jag har lyssnat på varenda avsnitt. Ja, för ni ska också då i den här uppgiften hitta en konspirationsteori eller en myt. Och fördjupa den på något sätt. Gärna avslöja den, det är väl liksom mitt mål och mitt hopp att ni ska göra då.
Och det finns många spännande QAnon. Klicka gärna på länken och gå in på, så kommer ni in på Wikipedia och kan läsa mer om den. Den är väldigt modern. Och handlar mycket om hur vissa republikaner ser på demokraterna och som att de samlas på något pizzaställe där av den här pizzaslicen och på något pizzaställe och att de är pedofiler och mördar barn och har någon slags satanistisk sekt helt enkelt då. Och det är Hillary Clinton och alla de här ledarna i demokraterna, och det påstår republikaner då. Mycket konstigt i hela, men en del tror på det här. 11 september finns det många teorier om. Area 51, Roswell, incidenten, Men in Black, UFOn, ja, allt det där hänger ju ihop. Det kan man undersöka om man vill. Vi har motsvarande saker i Sverige också, vill jag bara påpeka, och det märker man i UFO-podden då. Där är många svenska och nordiska fenomen beskrivna då. Så lyssna gärna på ett avsnitt och ta inspiration utifrån det och gärna fördjupa då. I bästa fall kan hitta mer information. Ibland kan man inte det, för det är lite special. Vi har ju UFO-arkivet här i Norrköping. Och en del av materialet i UFO-podden, jag tror allt material i UFO-podden baserar sig på det man hittat just då i de allra bästa grejerna i UFO-arkivet i Norrköping. Så det var ju en gammal grej med Bermuda-triangeln, Estonia-katastrofen, som ju är väldigt aktuell just nu, 2022, när jag spelar in det här. Urabien, evighetsmaskin, när, och sen många grejer. Förintelsen och förintelsförnekelse finns ju också. Och det är ju en särskild gräslig konspirationsteori och märkliga tankar kring det där då. Men det finns också det här med månlandningen. Har det skett eller inte skett? Det är konspirationsteori kring det där. Och en gammal grej, Svea Rikes Vagga, Västgötaskolan. Ingen som vet riktigt va? Och ubåtskränkningar på 80-talet har ju varit en stor grej. Och Hårsfjärden finns en länk till då. Mordet på John F. Kennedy är stort. Marilyn Monroe, ja, hennes död. Och mycket annat. Och sen kan man fördjupa sig i drakar, sjöjungfrur, spöker, vampyrer, enhörningar, sagodjur. Och då kan man ju fundera på, för att det, i någon mening har ju någon trott på det här förr alltså. Och en del tror på sådana här övernaturliga väsen fortfarande idag då, som till exempel änglar. En del tror också på de här som Tingeling, som ju är små älvor, ja, vanligt på Island och på Irland faktiskt att tro på. Ja, så finns Bigfoot och reptiler som styr världen, Illuminati och lite annat. Det finns en länk där. Konspirationsteorier och UFO-podden. Hoppas de funkar fortfarande. Testa gärna. Och så finns det lite myter. Från Kalle Anka faktiskt. Och Gröngölingsboken på något vis. Hitta en gång då. Det tar magen 7 år att bryta ner tuggummi. Liksom, så sväljer man ett tuggummi så blir det kvar i magen. Då. Det har ju varit en idé som man kanske har fört över till barn. Men det är inga problem med det där. Ja. 5-sekundersregeln, är den på riktigt? Då behöver bakterier 5 sekunder på sig för att hoppa på mat som ramlat ner på golvet. Liksom, är man snabb är det bättre. Liksom. Gör någon skillnad? Ja, det finns faktiskt olika seriösa teorier kring det där. En macka som trillar ner, trillar den alltid med pålägget neråt. Är gäspningar smittsamma? Ja. Landar katter alltid på benen och sådär. Ja, människor använder bara 10% av hjärnan. Är det så? Och den kinesiska muren kan man se från månen. Kan man det? Är det enda mänskliga skapade föremålet man kan se från månen? Är det det? Nej, det är det inte. Creepypodden finns ju också. Hur kan man avslöja en modern myt? Vi börjar närma oss slutet nu.
Och i sociala medier, Facebook bland annat, så sprids ju konstiga grejer ibland. Och ibland är det ju fake. Och hur kan man avslöja det? Jag tänker på att du ska lita på din magkänsla. Och är det för bra för att vara sant? Ja, men då är det väl ofta det då. Det är för bra för att vara sant. Det är inte sant. Kolla kommentarer, googla, kolla runt och säkerställ kanske innan du delar någonting att det är rätt. Använd gärna de källkritiska frågorna i någon mening då. Här är några hjälpar. Källkritikbyrån, Midokompass kan man titta på. levandehistoria.org finns ju också mycket om till exempel förintelsen då. Och kanske har ni tittat på Mythbusters någon gång. Ja. Och så står det här, räkna till 10 innan du retweetar. Ja. Något som gör dig upprörd. Då har jag en liten skojig video. Så klicka gärna på länken här. Viralt vrål eller en kopp te. Ganska kort, kul film då. Och Dove, filmen om fixat utseende. Titta gärna på den. Intressant hur man kan bli väldigt snygg om man fejkar väldigt mycket. Ja, och så finns det annat. Dark Side of the Moon kan man leta rätt på. Om man vill titta lite mer på konspirationsteorier kring månlandningen. Och det här ska ju leda fram till att du själv ska sitta med detta. Och följ instruktionerna på It's Learning så blir det här bra. Jag ska spela in en liten video om hur det kan gå till då. Tack för att du har lyssnat.